ryggsäck. Inget intressant alls. Yes. Något skitmagg och en jävla panna på. Nej, jag tycker vi tar av den. Yep. Jag är uppe. Ja, jag med. Kolla höger sida. Jobbar mig emot. Skapar det genom stenarna här. Jag ser helikoptern. Rysk. Ryski. Ryski. Det finns en kikare i jaktornet och det är det enda jag ser. Ja, den komplett löpen mot fuggorna. Är du på toppen eller? Där, jag är bredvid stenen nu. Ja, jag ser den, jag ser den. Hämta bara hammaren lite så jag sitter in och tittar. Den ligger på stenen här också ganska bra. Han går upp dit. Och lägger sig. Försvinner man lite grann i armarna. Så ser jag inte vad det är. Oh, där. Inte tornet nu. Nej. Är du i jakttornet? Nej. Det är någon i jakttornet. Jag klättrade ner. Jag tog sånt. Han flyttar mot helikoptern. Han flyr mot helikoptern. Vänster. Jag är på höjden. Jag kollar neråt. Klockan 12 är helikoptern. Han är klockan 11. Och runt höjden. Mot klockan 10 förmodligen. Jag kommer ner. Jag rushar. Ska med. Jag rushar med. Springa mot han. Vart är han? Är han på höjden fortfarande? Nej, han sprang neråt från höjden. Men jag vet inte vart han tog vägen. Han kan ju gå runt höjden. Jag är klockan 9. Ja, jag ser dig. Kommer gå runt. Jävel alltså, precis när jag tog skottet så flyttade han på sig. Han sitter säkert i någon gran här. Jag har han, han är framför mig. Yes, ska jag ta upp blazen eller? Jag är död. Bak med. Tog han. Jävlar. Klockan 11. Han satt i granen där eller? Nej, han sitter mitt i, utanför någon gran. Han är helt öppen. Grön baske. Hur långt framför dig var han när du dog? 10. Han har något automat. Jag försöker flanka. Gå rakt på. I hans värld så är jag ensam. Yes. Så han borde ju loota mig. Jag får loota. Alltså kolla på min kropp. Såg du när jag gick ner eller vart du gick? Ja, jag såg när du gick ner. Han var 10 meter framför mig.
Jag ser den inte. Är det min kropp? Oj. Han sköt mig i benet. Slutet. Ändå hämta andan. Ser du? Ja. Yes, han är död. Är han död? Ja, vet. Ja. Plocka ut mina grejer först. Jag tänkte på det där. Jag måste bandagera. Nej, men behöver du verkligen?